Välkomna till Anders chokladprovning avsnitt 92. Det är den 23 maj 2011. Och i helgen så var jag ute och åkte färja. Ett sånt här svenskt fritidsnöje utan dess like. Och när man är på färja så ska man handla. Man ska handla... Ja, ni vet vad man ska handla. Jag handlade choklad. Jag kom på det att jag har ju nog inte provat Roste choklad. Den absolut vanligaste så kallade kvalitetschokladen som finns på nästan alla färger i hela Nordsjön och Östersjön och så vidare. Jag har en 75%-ig Droste pastiller och en mjölkchoklad med 35% kakaohalt. Hur smakar de här? Ja, jag kommer väl ihåg hur de smakar, men hur smakar de? Det är ju det som är frågan. Droste choklad. Belgiskt. Nej, holländskt är det ju för tusan. Vi tar väl och provar. Svårare än så är det ju inte. Och det är så här man kan hitta choklad. Man kommer på, herregud, varför har jag inte provat Droste förut? De har ju funnits där på de där färgerna när man har åkt fram och tillbaka. Man har ju ätit sådana förr. De här speciella pastillerna som man gör. Börjar med mjölkchokladen. 35% kakao innehåller mjölk, mjölkpulver, helmjölkspulver, sojalecitin, smakämne, kakaomassa, socker och kakaosmör. Ja. Så ser de ut. Det kanske ni kommer ihåg. Som små... Nej, som stora knappar kan vi säga. Som stora knappar ser de ut. Vi tar och doftar på den direkt. Det är så man gör. Man tittar på färgen, man doftar och sen så tar man in i munnen och så smakar man. Svårare så är det inte att prova choklad. Vi luktar. Den luktar socker. Den luktar lite trä, alltså torrt trä. Alltså den här kakaomassa i sig kan dofta lite choklad, ja, men ofta lite trä. Det doftar lite trä. Det doftar mjölkchoklad kan man säga. Det doftar... Ja. Jag skulle kunna säga kanel blandat med sågspån. Inte stora sågspån utan sådana små som man, när man har sandpapprat. Mm. Vi tar och stoppar in den där i munnen och ser vad den smakar. Det var en rätt stor bit så nu tog jag sönder den först. Och sen låter jag munhålan värma upp den så den blir som en vätska. Och låter den rinna över tungan. Träffa alla smaklökar för att se, hittar vi några smaker. Söt. Lite oljig, lite kladdig. Smakar lite, nästan lite arrak. Nästan som en punschpralin. Där stod inga arrak i den här. Nej, det var de sakerna jag sa. Liten hetta i chokladen. Lite torr, precis som doften var. Ja, lite underlig smak så med liksom arrak, punch. Okej. Okay. Men den var rätt så endimensionell. Inte så mycket annat kom. Jag ger den här en 3. 3 av 10 är mitt betyg. Det är min konsumentupplysning. Ni provar själva och sen tycker ni vad ni vill. Så är det med allt det livet. Mm. 75% kakaohalt i den här. Kakaomassa, kakaosmör, socker, sojalecitin och smakämne stod det på innehållsförteckningen. Smakämne vet jag inte varför man måste ha. Och vilken typ av smakämne då? Chokladsmakämne eller? Väldigt underligt. Titta på den.
svartbrun. Då kan man tänka sig att det kan vara en bönor som heter Forasteros, för den ger väldigt svart choklad. Vi kan gissa på det. Afrikanskt ursprung kanske, för det odlas det mest sånt. Vi tar och doftar på den. Doftar också lite torrt, lite mera mörk choklad, lite mocka faktiskt. Choklad blandat med kaffe. Lite torr papp också. Värre om det skulle lukta blöt papp. Nästan så inbillar mig att det luktar vanilj också, men det var väl ingen vanilj med här, var det? Nej. Skulle det vara det smakämnet då? Ja, vi tar och provar den. Så räcker vi en halv här. Mycket hårdare i konsistensen. Direkt en lite bitterbäsk syra faktiskt. Håller en ganska mörk chokladton med lite syra till. Nästan lite röda bär. Eftersmaken är faktiskt lite lime med torr mörk choklad. Även här så blir man rätt så torr i munnen. Sträv nästan. Väldigt, väldigt fokuserad, mycket mer fokuserad än den mjölkchokladen. Men en helt annan kraft i chokladsmaken också. Lång eftersmak. Inte alltså bitterbäsk eftersmak, men inte sådär bäsk, bitter, äcklig, utan rätt så angenäm. Kan nog spåra lite kaffetoner i den här också. Inte bara i doften, utan också i smaken. Helt okej okay, choklad. Droste. Pastiller, 75% kakaohalt. En sexa. Klart godkänt. Det var allt för denna måndag. Jag återkommer nästa måndag.